Så, hej! Hej! Vad heter du? Och varifrån, vilken klubb kommer du ifrån? Jag heter Liselott Gustafsson och jag kommer från VFK. VFK står för? Västerås Spektklubb. Västerås Spektklubb. Är det din första Sankt Eriksgruppen? Ja, det är det. Det är spännande. Det är spännande. Hur har det gått? Jo, jag tycker det har gått helt okej än så länge. Så du är nöjd? Ja, då. Har du några favoritaktioner? Ja, jag tycker om att attackera mycket. Attackera mycket? Ja. Men något speciellt eller bara överlag så här, tycker du om att attackera? Ja, sammansatta lite allt möjligt. Det som funkar. Det som funkar. Hur många är ni här från din klubb? Ja, idag är vi bara två, så det är lite skralt med oss. Ja. Tror du att det kommer att fler nästa gång, eller? Ja, det får vi se hur många smakar på. Hur lång restid hade ni? Ja, ungefär en timme med bil. Det var inte så farligt. Nej, det är absolut inte farligt. Nej. Ja, då önskar jag er lycka till i fortsättningen idag. Mm, tack så mycket. Tack för intervjun.